I den här uppgiften så handlar det om arean för cirklar och areor för rektanglar. Och jag har två stycken cirklar här och arean för en cirkel är detsamma som radien i kvadrat gånger pi. Sådär. Och Om jag nu har två stycken cirklar där den sammanlagda arean är 18 pi så har vi att i en cirkel så blir area lika med 18pi genom 2. och Det är ju detsamma som 9pi. stycken pi. Så 9pi är detsamma som arian för en cirkel. Så radien i kvadrat gånger pi är lika med 9pi. stycken pi. Och Då kan de här pina där, pina de kan ta ut varandra. Så kvar får vi radien upphöjt till 2 lika med 9. Tar jag kvadratroten ur på båda sidor så får jag att radien är lika med kvadratroten 9 som är lika med 3. Så där. Så radien för den här cirkeln, den är 3. Och vad har jag för nytta av det? Jo, här så har jag ju en cirkel. Det där är ju radien, så den är 3. Men det här är ju också radien så den är också tre. Så hela den här sidlängden den är då 6 centimeter eftersom arean här är 18 pi kvadratcentimeter så blir den här radien i centimeter. Så den blir 6. Och här då så har jag då en radie dit och jag har en radie där. Och så sen här har jag också en radie. Så jag har en radie där och jag har en radie där. Så den är 3, den är 3, den är 3 och den är 3. 3 plus 3 plus 3 plus 3. Den här är då 12 centimeter. Och så sen ska vi ta och räkna det här för arian på rektangel. Det blir ju då 12 multiplicerat med 6. 2 gånger 6 det är 12, 1 i minne, 1 gånger 6 och så sen 1 när jag har i minne. Det blir alltså 72. Så svaret blir A, ja, 72 kvadratcentimeter.